kollega är på väg upp till Svartdalen för att titta på de insatser som Röda Halvmånen, vår systerförening, gör för att hjälpa de översvämningsdrabbade. Och bakom mig här ser vi en bro som har förstört. Vi är nu i KPK-provinsen, för detta nordvästra provinsen. Och här ser vi hur man arrangerar för att människor ska kunna ta sig från ena sidan floden till andra sidan.